Vad gör vi idag? Slakta bilen. Vi ska slakta ner den här 240 och en röda V70 och en gul Golf. Vad ska vi ta från röda V70? Jag vet inte, vi ska slakta ner den ändå. Och vi ska rycka loss bakvagnen, den är nyrenoverad med bussningar och hela köret. Jag tror inte man har ett skit för den. Nej, jag vet. Men ja, så ska vi plocka motorn här med och så bromsar och grejer. Very good. Yes. See you soon. Now we are in business här. Sleeping down. Oj, jag har en liten kontakt på. Så, bakvagn till salu. Nya bussningar, allting. Fan, prima ballerina alltså. För fan, fint. Jävlar. Händer det grejer här. Jag med fjäderbenen. Oskar håller på andra sidan. Så vi kapar. Mycket av fjäderbenen. Ja, den lyckades. Ja, men bara slit i kapa PN. Ja, men skapa slangarna med. Kapa dem där uppe. Jag har ingen vinkel. Ja, så vi ska med front och lite annat till. Här vi Scoop-kid. Hell yeah. Motorn på pall. Står stabilt som fan. Ja, där har vi bakaxeln. Ja, så börjar den här bli karossren. Ska hiva väck allt skrot här. Det står ju flera bilar uppe också. Fy fan. Så det här blir kanoners, Oskar. Det här blir skitbra. Idag. Jag håller på att slakta den här. Ja. Lyfta ut motorn. Vi ska ut och hänga fett brett på stan då, va? Ja. Fan. Jag bara lyfta Det var lyfta. och sen klippa. Sen är det Allt. Och jag valde bra kameravinkel sen jag. Du får ju ha mer. The cameraman never dies. Det var 2. Sen bara sliter vi tills motorn är ute. Typ. Jag vet inte vad som var den grova. Nej, det var bara just in case. Kanske dock den var bättre. Jävlar. Ja, men det är det. Han kommer ju bara sopa upp den. Ja, det kommer han. Och sen är det bara klippa allt möjligt skit som ser. Öppna dörren, jag hör inte. Jag ser det inte heller, det var så fint. Är du trög? Ta stoppdämmen och dra inte på gafflan! Jag såg det! Hur fan ska jag höra det? Vadå, sitter den löst redan? Ja, det visste jag inte. Japp. Ja. Och en massa. Nej, bilen! Okej, kommer vi fram med vinkelslipen nu, eller? Ja, det var fan långt. Det ligger en till. Bara kapa. Vad säger du? Va? Kapa så långt ner som möjligt. Vänta. Här, Kevin! Har vi 2? Ja, det är 2 här. Vänta, en till! Ja, en till! 2 till. Skitsamma. Den låtsas sig själv. Alltså kolla, min stropp gör ingenting. Ingenting. Det gör nada. Skojar man, nu sitter det någon liten jävla svart fortfarande. Ja. Alltså det är ens hållet. Ja, vänta, nu har vi... Det går så. Vänta, stanna! Det är bra att vara kvar, man vill bara filma. Han bara la motorn där istället. Vi ska ta en pall. Kom igen. Jaha.
ska fortfarande filma. När ska... Eller jag Nej, du kan ta pallen. Men jag kommer inte ta den. I am the cameraman. Vissa har det ju bra i livet. The cameraman never dies. Usch, är det tomt. Ska han göra någonting? Jag vet inte. Elliot! Sluta med kafferasten. Ja? Vad gör du? Känner du dig? Johannes? Ja, ja. Vilket håll så? Ja, det blir nog bäst så. Fan vad den krånglar. Nej, nej, nej. Nej, Du visar väl uppåt eller? Ja, vi ser jag. Så där, asbra. Så ja. Perfect! Så dåligt som står. 5 minuter, stolt. Nu har vi mitt drivaxel. Och med det blå. Going out drifting, yeah. Ja. Nu har vi fått ihop bilen här. Nu ska vi ut här och hänga brett. Något så, copyest. Fy fan vad bra. Yes. Skickar vi på dem här. Och det kommer låta något så. Copyest alltså. Very nice. BMW med ombyggd bakvagn och grejer. Vi får ha bara grenrörsläckage. Vad fan. Jag måste peta i en växel till. Ja, nu ska vi ta och hoppa in och sätta oss här. Och vi ska åka till nästa destination. Ut och häva lite. Nu kommer Hannes. Hannes, hur går det? Jättedåligt. Ja, det går fan asdåligt. Grenrörs... Eller vad är det? Drivaxel först. Ja, först driver vi drivaxeln. Sen så... Eller när han är på väg till mig. Och sen så... Nu har vi väl släppt grenrörspackningen eller... Eller vad tror du det var? Nej, jag tror det har grenrört och spruckit. Ja. Nej, fy fan, det suger baller det här. Men nu drar vi mot G.
David, hur går det? Det är inga problem. Nu har vi kört sönder packningen på den här jävla givan. Så det går ju skitbra det här. Jävla dunderkväll. Språt soppa i hela motortrimmet. Jag kan spänna min stag där bak. Det är klokt. Hallå, hallå. Ja, vad gött. 500 hästar så Leif har spinn. Ja, så jävla fett. Hannes, är det så vi bygger motoren? Gärna klockan när du får gälla i spill. Det var inte så dåligt. Nej, den är bra. Åh, fy fan. En gång innan men hur länge? Så jävla bra. Eller spillolja. Hallå. Hej hej! Åh tjena! Du, jag satte på högprofil på Mercan. Ja. Högprofil och 1,5 bar i bakdäcken. Helvete vad ostabil han är. Att det hoppar men varje gång man svänger så bara hej! Fy fan vad fett, fy fan vad fett. Hannes är jävla idioten tackar spill.